Socialstyrelsen informerar. Vi vill varna känsliga lyssnare som tror på tomten. Det förekommer alkohol i denna saga. Sagan om den märkliga tomten. God morgon, tomten. Nu är det dags att gå upp. Nej, jag orkar inte idag. Tomten, hallå. Vakna, det är dags att gå upp nu. Nej, jag... stör mig inte. Jo, gå upp nu och packa din släde. Okej. Jag åker bara om jag får ta med mig en flaska hembränt. Snälla, nej, ta inte med dig hembränt. Ta med dig glögg istället. Jo, det måste vara hembränt, annars så klarar jag inte av den här dagen. Okej, ta med dig hembränt om du vill. När tomten en stund senare satt i sin släde så tog han sig en klunk hembränt och sjöng snapsvisor. När tomten kom fram till det första huset så var han så full så han knappast visste vad han gjorde. Tomten flög upp på taket för att landa mjukt och försiktigt. Men han landade så kraftigt så att taket brakade sönder. Tomten reste sig upp och tittade sig förvirrat omkring och slängde ut några paket på golvet. När tomten lyfte igen så yrde både gips och takpannor åt alla håll. När tomten var uppe i luften igen så tog han sig ännu en klunk hembränt. Han hade nämligen lyckats smussla med sig två flaskor när tomtemor inte såg. När tomten återigen satte sin släde och drack hembränt och sjöng så såg han inte bilarna som stod parkerade. Tomten flög rakt in i bilarna. Men tomten var så full så han märkte inget. Nästa hus som tomten kom fram till hade en skorsten på taket. Tomten tänkte klättra ner på det där sättet som tomtarna gjorde förr i tiden. Men tomten hade ju druckit lite innan han flög upp med släden på taket. Så han landade inte bredvid skorstenen utan rakt på den. Återigen så föll tomten och släden ner genom taket och när tomten hade lämnat de paketen som skulle vara där så flög han vidare till nästa hus som var ett äldreboende och det hade stora fina fönster på framsidan och det var ju meningen att tomten skulle smyga in. Tomten skyndade sig att lämna de paketen som skulle vara där men det var för sent. Just som tomten skulle åka så kom det fram en gammal tant som hette Ingegärd. Stopp! Stanna! Hallå, stopp! Stanna där! Men tomten lyssnade inte. Han bara fortsatte att flyga fortare och fortare.
och han förstörde bara mer och mer saker. När tomten till slut kom hem så var han alldeles uppskakad. Gick det bra att dela ut paketen? Oh ja, jag har inte förstört någonting. Ja, så bra då. Men nu ska jag lyssna på nyheterna på radion. Klockan är 8 och det här är Ekot med mig, herr A. Och det är julaftons morgon. Det har varit väldigt blåsigt i Kvarken i natt, rapporterar Ralf Larsson som bor på sin båt i Kvarken. Ralf säger att det är så blåsigt så att alla saker på båten välter. Så det är väldigt farligt att vara där just nu. Och sedan så har det hänt en märklig händelse. Det var flera personer som tidigt i morse hörde smällar och dunsar. Och flera har fått sina bilar kraschade. Vi vet inte vem eller vilka som har gjort det. Men det finns en person som har sett någonting märkligt. Och hon heter Ingegärd Andersson och bor på äldreboendet Solstrålen. Vår reporter Bengt Svensson har träffat Ingegärd för att fråga henne lite om händelsen. Varsågod, Bengt. Här står jag utanför äldreboendet Solstrålen och med mig har jag Ingegärd Andersson, en boende på Solstrålen. Jaha. Ingegärd, kan du berätta vad du upplevde? Jo, det kan jag göra. Jo, jag vaknade av att fönstret krossades. Jaha, och vad hände sen då? Jo, jag fick ju på mig morgonrocken i all hast och skyndade mig ut. Och det var tur att jag hade hunnit få på mig mina tofflor, för golvet var ju täckt med glasplitter. Det såg hemskt ut. Jag var ju lite yrvaken. Jag hade inga glasögon. Gud, vad är mina glasögon nu då? Nej, men sen så såg jag något som var lite märkligt. Det var någon sorts farkost som försökte ta sig upp ut över. Det var som någon tjuv som försökte smita därifrån. Och jag skrek, stopp, stanna! Eller något. Men den bara försvann. Och så när jag hade hämtat mig lite då så såg jag att det låg en massa julklappar utspritt på golvet. Julklappar? Jaha. Från en tjuv? Jaha. Vad kände du då? Nej, men det var ju helt chock, förstår du väl. Jag tänkte bara en konstig tjuv som lämnar julklappar efter sig. Vem tror du att det var då? Nej, men det såg ut som tomten alltså. Det gjorde det. Såg ut som tomten. Ja. Tomten? Och nu åter till studion. Tack så mycket, Bengt, för att du träffade Ingegärd och frågade henne lite om händelsen. Det är också flera som har sett en man sittandes i någon väldigt konstig sak. Såg ut som en släde. Och han hade väldigt långt skägg. Vad gör du? Ja, nyheterna var väl slut där. Nej, det var ju massor kvar. Och jag tror att jag vet vem som har förstört alla de där sakerna. Det var inte jag i alla fall. Sluta ljug. Men jag ljuger inte. Ja, jag ser på dig att du ljuger. Framåt kvällen så var det dags för den årliga firmafesten som alltid avslutade varje julklappsutdelning. Snälla tomten, på den här festen kan du väl strunta i att spela Eddie Medusa? Nej, det blir ingen riktig fest utan Eddie Medusa. Kan jag inte få lägga till några låtar med ABBA på våran Spotify-lista? Det får du inte göra. Okej, spela vad du vill då. Har ni köpt ljudanläggningen Super Surround High Tech 7000 Pro Disco Multisystem som jag beställde? Ja, vi har köpt den och den är redan monterad. Sedan sökte de in till salen där det redan var förberett med alla saker. Tomten gick fram till mikrofonen. Kom nu alla nissar
och smaka på mitt goda hembränt. Åh nej, jag vill inte vara med nu i år. Jag vet hur det brukar sluta. Nu kör vi! Ropade tomten och satte på Eddie Medusa på högsta volym. Sedan så tog han två flaskor med hembränt och hällde i sig båda två. Tomtemor drack upp en halv flaska och tre nissar delade på en flaska. Tomten var den som blev mest påverkad, så han klättrade upp på ett bord precis under lampan. Och så tog han tag i lampan och började hänga och svinga sig. Men tomten hann bara hänga där en liten stund innan... Under tiden så hade tomtemor ställt sig på bordet som hon hade tänkt att dansa på. Men bordet brakade sönder. Under tiden så hade några nissar kommit in med pepparkakor. Tomten sprang fram till bordet där pepparkakorna stod och tryckte i sig alla själv. Kom, nu går vi, för jag orkar inte vara kvar här mer. Vart ska ni gå? Vi orkar inte vara kvar när du är full. Men vad tråkigt! Sedan gick några nissar ut från salen. Sedan gick han fram till mikrofonen igen och sa: Nu så ska vi ha en dricktävling. Det som kan dricka mest hembränt vinner. Ingen ville vara med, men det struntade tomten fullständigt i. Så han tog en låda med 10 flaskor och hällde i sig alla själv. Till slut hade alla utom tomten tröttnat och gått därifrån. Tomtemor gick och la sig och nissarna gjorde likadant. Nu var tomten medvetslös. Tomten söp ihjäl sig och kunde aldrig dela ut några julklappar till barnen. Men det gjorde ingenting, för det var ändå ingen som trodde på tomten ändå. Extra sändning från nyhetsredaktionen. Ja, hallå alla lyssnare. Jag har begett mig ut på stan för att vi nåddes av det sorgliga beskedet att vår jultomte hade supit ihjäl sig här. Om det är lite så beror på att jag står inne i ett trapphus och jag ska fråga en person som jag har stött på här. Vad tycker du om att tomten är död? Tomten? Vilken tomte? Tomten har väl alltid varit död? Men ja, jultomten! På tomten. Det var ju någonting man trodde på när man var liten. Ja, men det är ju vår jultomte. Han kan ju inte dela ut några paket, ja, han är ju död. Men någon som aldrig har funnits kan väl aldrig dö, eller? Nej, och det var det. Och nu ska jag be mig ut för att se om det finns något mer här ute. Då går vi ut. Vi är just nu ute och går och vi ska leta upp en person som vi ska fråga. Ja, vi har hittat en annan person. Hej, vad tycker du om att tomten är död? Visst är det sorgligt? Ja, jag vet inte. Tomten? Nej, jag har aldrig sett honom. Men han är ju död, det är väl sorgligt, han söper ihjäl sig. Jag känner honom inte, så jag känner ingen sorg för någon jag inte känner. Ja, men du tror inte ens på jultomten då? Måste man tro på någon? Ja, men han är död, det är väl sorgligt, han kan aldrig dela ut paket till barnen. Ja, det är ju sorgligt förstås. Ja. Jag har ju aldrig varit barn själv och aldrig fått några julklappar. Nej. Och aldrig haft några egna barn. Nej, nej. Ja, ja, tack. Hur tycker du om att tomten är död? Nej, men det är bara massa påhejt. Det där är bara massa trams. Sånt gillar jag inte. Men det är jultomten, han kan aldrig... Nej, sånt finns inte. Det där hör hemma i Nordpolen. Ja, okej. Hej, vad tycker du om att tomten är död? Vadå tomten är död? Ja, men jultomten, han kan aldrig dela ut några julklappar. Nej, men jultomten finns ju inte.
Nej, men det är väl sorgligt. Inte om det inte är sant. Men det är ju sant, han söper ihjäl sig. Jultomten? Ja. Jag tror inte jultomten finns. Hej, vad tycker du om att tomten är död? Tomten? Vadå tomten? Jävla gnäll om den här tomten. Vad fan kommer här och snacka om tomten? Vadå tomten är död? Jag har aldrig trott på tomten. Du kommer här och... Nej, jag har inte tid med det här. Inte. Det här går för... Nu orkar jag inte längre. Du har lyssnat på radioteatern som heter Sagan om den märkliga tomten, som berättar röst, tomten och nyhetsuppläsaren, och du hört mig, Jonathan Andersson, tomtenissar, reporter och folk på stan, Nils Kronestrand, Ingegärd Tintin Andersson, tomtemor Annika Samuelsson samt röster på Häggviks gymnasium. Slutmixen är gjord av Jonathan Andersson och Nils Kronestrand. Och den här är inspelad på Häggviks gymnasium 2022.